Hej, klockan är 15.45. Det är söndag 14 april 2024. Att det bytte om och fällde tillbaka till Jättefisk för att jag ska hämta sommardäck någon dag här. Det är väldigt gråkallt ute. Inget skönt alls. Fast det är mitt i papper. 6 grader och sånt där. Och jag berättade för filmen, förra filmen om klubba. Jag vet nu om man sa tillräckligt tydligt. Det var alltså klubbduk som vi köpte på Tuns. Och Tuns ligger i Faring för övrigt. Nära station, Faring station. Dit Lennakatten går, slutstation för Lennakatten. Gammal tågklubb, så har det, fast själva järnväg som Lennakatten. Och klubban i alla fall, det var för kött. Sen nu har vi varit till Arninge. Jag fick erbjudanden via mail. Jag tror jag fick idag igen. Kom ihåg, vi var där häromdagen också. Så jag kollade efter jacka. Men så hittade jag ingen bra jacka, så jag har beställt den. Den är på mig nu då. Så att filma här. Och så fast i byxor. Jag tror vi såg det sist också. 150 kronor. Inte falla på, utan ett slipper om heter. Men jag hade ingen lust att prova byxor. Så jävla tråkigt att prova kläder, tycker jag. Men idag åkte dit. Så jag köpte. Prova ett par. Så köpte jag tre par. Det är så skönt, tycker jag. Och köpa flera par på en gång. När man ändå handlar. Det var ju samma märke. Så man bara prova ett par. Och när man var så här billiga. 150 spänn. Så köpte tre par. Och en påse. Vart 453 kronor. Jättebra. Och fina med två så par svarta. Och ett par. Ganska mörka. Inte svarta. Så jätteskönt har man byxor. Jag köpte så en gång i Uppsala, vet du, på Grenby. Då köpte jag tre par. Men det var någon 20 år sedan ungefär. Som var ju dåliga. Många som har kvar. Så jag har köpt något efter det också. Men. Ja. Så Majla har jag gått för mig om vi ska in här handla. Vi åt här på Thai-mat här bakom. Jag var ingen sugen på det, men Majla vill ha det. Så att, jag tog också det. Fick inte i mig allt, inte Majla heller från början. Ris, stekt med ägg och kyckling. Men, det gick att äta det med. Men. Det var ingenting jag var sugen på. Ja, äta. Nu ska vi in här till Coop här, Danderyd. Hej då. Det jag skulle säga var egentligen att den där klubban var så för kött. Jag vet inte om jag sa det förra filmen, för tydligt. Så vi köpte i Tuns. Bland andra grejer. Hej då.